Hey, sono Lupa. No, ma scherzo. Forse hai bestellt. Heter det köpt ett linne, men jag kunde inte visa det för att, eller kunde, men jag ville inte. Så jag ska visa det nu, och jag kunde inga visa det för, eller jag visade inga då för att de på butiken hade glömt att ta bort den där svarta runda saken, pipsaken som piper när man går ut i butiken. Så vi hade tagit med den hem och den var på och konstaterade att inga pip när vi tog ut den från butiken liksom. Usch, det är varmt. Vänta lite. Ja. Kan du göra när ett hjärta blöder? Mitt hår är så flygigt, det är så jobbigt. Ja, men ska vi väl visa det? Bara få det ut det. Från hål. Jag kan visa hur det ser ut på också. Ser ut så här. Så här på baksidan helt likadant. Vitt, fint, så här somrigt. Så ja, passade på. Och det kostade 12,95 tror jag. Det blev nog typ någon rabatt för det var någon fläck på den. Ja. Så jag ska visa hur det ser ut på. Så, oj. Nu har jag det på. Vänta. Så. Ser ut så här. Ser det så här. Så ser det ut. Det är snyggt. Okej. Men alltså, hej! Sitt på paus. Alltså, du kan inte filma hur länge som helst. Så det var det jag tänkte visa. Här var sneda de här. Ser dig. Ja, så hoppas ni gillade videon, så hörs vi nästa video någon gång. Hej då!